Medräkning. En minut. Efter 2 års semester återvände Garson till rymdmacken för att besöka sin gamle vän Peo. Det blir ett kärt återseende. 50. Garson är ute och lyftar i universum och i väntan på nästa skepp ber han Peo berätta en spännande historia. 50. Peo berättar om ungdomarna Mira, Glenn och Henrik som är på väg till ett helt vanligt jordiskt sommarkollo. 30. Den buttre taxichauffören Peos lilla bil får motorstopp mitt i skogen och ett mystiskt ljussken bländar resenärerna. 20. När Peo kommit så här långt i sin historia avbryts han av 2 ödleliknande varelser utanför mackens fönster. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kolla här! Vad ska det vara? Vad är det för någon där? Ja, det är Asram och Besam. Det är universums största practical jokers. Ja, nu känner jag igen dem. Ja, ja. Jag var här en gång, slog knut på slangarna och hällde blask i tankarna och sådana grejer. Kanske inte någon av mina favoriter, någon utav dem. Du skulle ju kunna få lift med dem härifrån. Men då, nej du, är du från vetet eller nej du? Men de jobbiga, nej du. Jag måste också få reda på det går för hon Mira och han Glenn och han Henrik. Tjabo Huntacini, takete! Peo Bektok, Asramboy! Asramboy, Besamboy, teke teke! Tjabonhok, kotel felok! Vilom kakatol, dompof, tjombo och kaffel. Tjombo och jäm gogo. Kaffelvåk. Kom, kom. Vad sa de till dig? De frågade om de fick dansa ett par timmar. Dansa? Ja, visst, det är skönt att skaka loss lite efter att ha suttit inklämd i ett av deras minimala skepp. Kolla! De kan vara lite påfrestande, Assam och Besam, men de har rytmen i blodet. Kolla! Kan du... Vilket gung alltså. Man kanske skulle ta sig en sväng om. Nej, Peo, inget dansande. Kom. Den här historien nu berättade innan. Det var så oerhört spännande. Hur gick det med? Ja, ska vi se. Var var vi någonstans? Jo, de hade fått motorstopp i skogen, va? Och så kom det ett sånt ljussken då, va? Och så sa han den sura taxichauffören att... Du, vänta. Alltså, taxichauffören var inte sur. Jag var bara... samlad i ett svårt läge. Ja, han då, eller du, det, han sa i alla fall åt dem att gå in och sätta sig i bilen. Just det, ett mycket klokt beslut. Ett vuxet initiativ. Jag tycker vi gör som taktikoben säger. Och du, jag heter Peo och jag har full kontroll över situationen. Men vad bra, kan du berätta vad det som händer då? Kanske hamnar på något kärnkraftverk eller något. Och vi har nu blivit drogade och kidnappade. Jag har sett sån här på Efterlyst. Kolla.
Där har vi i alla fall en som har läget helt under kontroll. Taxigubben. Oj, somnar visst till. Finlandsbåt. God morgon. Kan vi komma ut ur den här sardinburken nu? Ja. Kan du hjälpa mig? Tack. Undrar ifall vi har blivit kidnappade. Då brukar kidnapparna skicka ett öra till föräldrarna. Och då får jag höra. Jag vet inte. Den här rör inga knappar. Jag försöker ju bara hitta en väg ut. Nej. Alltså, sån här har jag sett på Huddinge sjukhus. Men håll fingrarna i styr. Mår du illa, eller? Nej, jag är bara lite yr. Det känns liksom lite instängt här inne. Jag såg på det där alarmen, du vet. Och då så kunde man luta sig bak och liksom luta huvudet. Så frigör man luftvägarna dit som bakåt stupa sidoläge eller något sånt där. Så här? Ja, och så andas. Och så kan du blunda och tänka på hästar. Vad är det med henne? Hon är lite illa bara. Nej, hörru, peta inte på allting! Håll fingrarna i styr, säger jag. Det kan ju vara en tidsinställd bomb eller vad som helst. Rör ingenting. Det är bäst jag tar en titt här. Det var taxigubben! Vad gör du för någonting? Ser ni vad jag ser för någonting? Wow! Det är ju inte i alla fall Eliodens kolo. Resenärer från planeten Jorden. Nej, P.O. inte sluta berätta det. Vem var den rösten? Vänta, Garson. Bresjne. Bresjne, har min son Kalgalesa kom. Kalgalesa, välkje kom Bresjne. Havresni. La min soj, gege san sok. La min trok, håll tillbaka gege san soj. Hankon. Vem var han som sa? Resenärer från planeten Jorden. Vänta nu, så här var det. Kika boll på, kaffel vå, kondom. Kaffel blask. Blask, gogo dollar. Jo. Ja, nu alltså, för att resenärer från planeten Jorden. Ja, du är ganska nyfiken, va? Blask, kaffel, dollar. Dollar, teke, tek. Teke, teke, dollar, våk. Kagamel, melon, sok. 17 vad alla ska hålla på här då, flytta er! Trycker ni dig och stör inte längre mig, va? Jag vill ha tryck på det! P.O. Sol! Tycker, tycker, Garson! Kaffe i bok! Vad säger man? Nu kan jag i alla fall ha dig för mig själv. Inte om du ger bort blask till kunderna. Ja, men det där var ju liksom en
engångsföreteelse, det kommer aldrig hända igen, så du kan berätta. Ja, okej då. Alltså, när vi nu hade konstaterat att vi sannoliken inte hamnat på Eljuddens kollo och inte heller på jorden, då hörde vi en mäktig röst. Resenärer från planeten jorden. Här är jag. What's that? Resenärer från planeten jorden. Välkomna ombord. Ni befinner er, som ni nog redan gissat, ute i världsrymden. Närmare bestämt 36 000 kilometer över ekvatorn på planeten jorden. Om ni tittar ut genom fönstret ser ni att vi just passerar över Afrika. Men nyp mig i armen. Jag är ledsen att jag inte kan ta emot er personligen. Det här är ett inspelat meddelande, så det är bäst att lyssna noga. Först, vem är jag? Jag kan bara avslöja att jag inte kommer från jorden. Och jag ser faktiskt inte ut så här. Jag kanske ser ut så här. Så här. Eller så här. Men jag tror det här är en passande bild för er. Så jag kommer att framträda så här. Och ni kan kalla mig Alien. Dolda kameran! Fråga två. Varför är ni här? För att leda dolda kameran. Ni tre har blivit utvalda för att utföra ett mycket viktigt och hemligt uppdrag. Ifall ni tackar ja till erbjudande, så kommer ni att få lära er att köra det här rymdskeppet till världar ingen på jorden har hört talas om. Men vi är ju fyra. Ja, så råkade vi få med en taxichaufför också. Ja, små misstag får man räkna med i såna här sammanhang. Oj, smoke! Hur gick det? En viktig sak är att inte röra några knappar eller öppna något innan ni fått utbildning på skeppet. Ja, ja, tack för tipset, hörru. Jag ger er alltså chansen att se universum. Men jag kan inte tvinga er. Ni ska strax få rösta om rymdäventyr eller sommarkollo. Men först vill jag att ni tittar på det här. Rymden är stor. Den är så stor att många varelser i universum blir galna när de försöker förstå det hela. Detta är vad ni jordbor kallar Vintergatan. En spiralgalax som består av 500 miljarder stjärnor. Om vi dyker in i en av spiralarmarna i Vintergatan så skymtar vi där en helt oansenlig, medelstor, gul stjärna. Och när vi närmar oss den känner vi igen den som solen, omgiven av 9 planeter. Om vi sedan går in på 3:e planeten inifrån befinner vi oss just där vi är nu, i den blågröna planeten Jorden, ert hem fram till dess idag. Du kan ta och stänga av den där filmen nu, för vi har faktiskt bestämt oss. Vi stannar kvar. Nu låter det kanske som om rymden är tjock av stjärnor, kometer och galaxer. Men i själva verket är det tomt. Avstånden mellan stjärnorna är så långa att det tar ljuset över 4 år att färdas från solen till närmaste grannstjärna. Och ljuset färdas väldigt snabbt, närmare bestämt 300 000 km i sekunden. Och om ni skulle resa i ett av era jordiska små rymdskepp skulle resan ta tusentals år. Men det finns ett knep för att kunna resa var som helst i rymden. Och det är att använda sig av genvägar, så kallade svarta hål. Ett svart hål i närheten av jorden kan vara en genväg till en annan planet.
Hur man använder de här genvägarna i universum kommer ni att få lära er ifall ni väljer att åka på uppdrag i rymden i sommar. Det där är hästhuvudet blåsande. Det är ett gasmål som är format som ett hästhuvud, ser du? Det är klart jag gör. Jag vill åka ut i rymden. Och jag vet att ni kommer att behöva en amerikan ombord. För vi är bra på rymdresor och allt. Alltså, det här är ju fullkomligt absurt. Ni menar väl inte att ni lyssnar på vad den där bläckplumpen säger? Det är klart vi gör. Jag kan inte åka ut i rymden. Det är inte ens min taxibil. Innan ni röstar är det bara en sak till jag kan berätta. Jag förstår att ni lovat era föräldrar att ringa från sommarkollot. Och det kan ni göra härifrån också. Med hjälp av de här hyperrymdsonkofonerna. Det är allt jag tänker berätta innan ni röstar. Ifall ni röstar ja, blir det rymdäventyr. Ifall ni röstar nej, så sätter jag ner er på jorden igen och raderar era minnen. Valet är ert. Jag återkommer om en timme. Lycka till. Ja, hörrni ni, det här med rösta undrar jag om det är någon vidare värst bra idé egentligen. Skulle man inte kunna göra så här att kanske då den äldste ibland oss bestämmer helt enkelt? Hör du taxigubben, vi har redan förstått vad du tycker. Frågan nu är vad vi andra tycker. Mm. Och jag tycker att vi borde gå runt lite här på skeppet och se hur det ser ut och så om vi nu kanske blir kvar här i sommar. Förbaskade ungdomar. Vad är för fel på ett gammalt svenskt hederligt sommarkollo? Åh! Jäkla tivoli! Cool! Men vad är det här för idiotiska, barnsliga, löjliga plastpåsen? Pio! Kan inte du sätta dig lite grann här i soffan? Ja. Det är jätteskönt och så kommer vi alldeles strax. Rör inga knappar bara! Nej då! Vilken usel dag! Sur och sur. Jag kanske var lite reserverad. Jag menar, det var ett pressat läge. Och så det satt... Men titta på Besan, vilken snurr han har. Jaja, Lupeo, men du, jag hoppas nu för din egen skull att du röstade för rymdäventyr. För du är ju liksom ingen mes, alltså. Röstade för? Ja, men det är väl inte hur man röstar? Va? Det får du väl se när vi kommer dit. Okej då. Wow. Grymt! Kolla in! Vilken är min? Beep, beep, beep. Fyra. Finns det annat?
Det här måste bara in, Henrik. Henrik, ja? Kan du hålla den här? Jag ska bara prata lite med Sunke. Ja. Det finns skor också. Ja. Hej, Sunke. Vet du kanske är den första guldfisken som någonsin har varit i rymden. Vad är det vi har hamnat i? Glenn och Henrik verkar ha bestämt sig. Och Pia har definitivt bestämt sig. Så det kommer bli min röst som avgör. Och jag vet inte. Någonting säger mig att det är mycket farligare att resa genom svarta hålen och grilla någon korv på sommarkoll. Vunnen den ska kratta över glad hem! Houston, Glenn to Houston, Glenn to Houston, can you read me, copy? I can read you, copy, lycka till! Det är inte det att jag är rädd, men kolla på dem. Hur ska vi kunna köra någon rymdskepp? Vi kan ju inte ens köra bil. Jo, Piero förstås, men jag tror inte han är av det rätta virket på sån här äventyr. Men ändå var Sogin. Att få åka upp till stjärnorna. Ända sedan mamma dog så har pappa sagt att hon ska finnas här uppe någonstans bland stjärnorna. Och hästar lär ju varken få här eller någon annanstans, så med den saken kvittar det ju. Hörde jag? Hästar? Ja. Ja, men då måste jag säga, då är ju faktiskt Älgudenskollet det allra bästa stället för dig. Ja, men där har de ju mer hästar än på Solvalla. Är det sant? Jajamensan. Där finns det ston och hingstar och det finns ponjer, valacker, fjordingar. Där finns det stadiga nordsvenskar. Alltså hela... Ursäkta, på Älgudden finns det inga hästar. Va? Hur vet du det? Jag var där förra sommaren. Det är ett sånt här allergisanerat kollo. Ah, du menar Älgjuddens kollo? Ja, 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 just det. Du, jag ska hämta en sån. Garson, innan du säger någonting så vill jag bara förtydliga att jag hade blandat ihop två olika sommarkollon. Ja, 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 det kan hända den bästa. Ja, ja, du. Jag undrar egentligen vad du höll på med egentligen, du. Och jag undrar också vad den där håller på med. Öj, mutanton! Upp och hoppa! Jag ser dig, mutanton. Att du är själös, inget skäl att sitta där och slöa. Upp och hoppa! Så. P.O., jag tror de där musikanterna brukade jobba som galningar. Ja, alla andra mutanter utom den här. Alltså, mutanten är helt otroligt lat. Jag får ögonen på honom hela tiden. P.O., nu får du akta dig för du börjar bli mer och mer lik Gaia när du säger så. Ja, du, Garson, det är inte lätt att ha koll på en hel mack. Och koll på allt det här. Disciplin, Garson. Ja. Disciplin, mutanten. Det är ju, jag får lite rysningar när du håller på sig, för det är så himla likt Gaia. Jag tror det är bäst att vi fortsätter med historien att berätta, för att snart kanske du till och med sätter självaste Garson i arbete. Även om det är en hemsk tanke, så fortsätt. Okej, du ska få några minuter till. Var var vi någonstans? Jo, det var den här omröstningen som var lite så... Blev du rymdäventyr eller? Ja, just det. Omröstningen gick till så här. Ja, då var det dags. De som är för rymdäventyret trycker på grön knapp. De som är emot trycker på röd. Om resultatet skulle bli oavgjort, 2-2, så vinner mot. Det vill säga, då skickar jag er direkt tillbaka till jorden. Det krävs alltså 3 röster för att rymdresan ska börja. Varsågoda och rösta.
Anakin Skywalker Johnson tänker inte missa chansen. Ja, kära Henrik och Mia. Och ni, tänk lite grann på mig. Vid min ålder borde jag ju få sitta i en tv-fåtölj och titta på sport istället för att suga sig igenom några svarta hål. Jag vet inte, men jag har ju läst nästan alla böcker om rymden, så då återstår väl egentligen bara det här. Nej. Då hänger det bara på mig. Men du är ju en smart flicka, Mira. Ja, just det. Så du tar chansen. Och inte vill väl du fastna i något gasmål miljarder ljusår ifrån närmsta häst? Inget äventyr på kollot. Inga äventyr på kollot. Inga hästar. Inga äventyr. Hästar. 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 Äventyr. Hästar. Sluta! Typiskt! Hon är tjej! Hon vågar inte! Ja, Mira valde ju rymdäventyret, men det ser ut att få ett abrupt slut. Hur det går med den brinnande asteroiden ser du i nästa vecka. Tills dess, ta hand om planeten Jorden och kom ihåg att allt kan hända i rymden. Våra liv blev en saga utan dig.